Du har någonting på mig. Va? Jag var ju den första. What? Minns inte min första vlogg? Ja, just det. Har du glömt det redan? Var det den här? Ja. Va? Hade jag köpt den då? Ja. Alice frågade mig om jag kunde vlogga de här dagarna utan henne. Alice! Det var viktigt, det kommer till en del av det. I don't recall. Trevligt. Nej men, så står det. När de blir varma så kommer de liksom slappna av. Mm. Men jag vill inte ha någonting. Jag måste smörja mitt ansikte. Jag inte Oh my god, vad god paprika. alltså, den här är alltså on crack. För att den är jättestor och jättesaftig. Oh my god. När har du skördat riktigt bra? Eller lagt massa Nej, det tror jag inte i Sverige. salt och peppar. Mm. Hej och välkommen hem till oss. Jag har... Det var jättelänge sedan jag var igång. Ja, det var jättelänge sedan jag vloggade överhuvudtaget. Hörni, jag har inte vloggat på... Jag vet inte hur länge. Men jag har... Det har bara varit så fucking i mitt huvud. Så det som har hänt sedan vi sågs sist är att Girls of Stockholm har lanserats. Jag kommer från Costa Rica, just det. Vi har inte hört sen dess. I och för sig, ni fick ju vara med under lanseringen av Girls of Stockholm. Men då, från och med den vloggen så började den här puttrande ångesten. Och sen höll den liksom i sig på ett sätt. Och när jag får ångest så sitter den alltså här. Så att om man är spirituell så är det liksom en throat chakra som blir alltså blockad. Så när jag har mycket ångest så blir jag stum. Alltså jag tappar min förmåga till att formulera en enda tanke. Och då är det i princip omöjligt att lyfta en vloggkamera och berätta om mina tankar och funderingar. Och jag vill inte vlogga och bara ta med er på allt jag gör. Jag vill också stanna upp och vara närvarande och prata om er och ni fattar. Så det får ta sin lilla tid. Nu ska jag försöka ta med er på min och Mannes myskväll. Jag har faktiskt varit och tränat, vilket har varit så jävla skönt. Det här förstår jag varje gång när jag har tränat. Det är som att jag aldrig lär mig. Men nu när jag har jobbat så mycket och varit iväg och rest och herregud, och inte kunna träna som jag brukar, så påverkas min mentala hälsa extremt mycket. Så bara den här träningen nu gör så mycket för min ångest. Men vi har så mycket att prata om. Jag var ju i LA med H&M. Vilket var extremt kul men också väldigt slitsamt för min kropp som precis hade anpassat sig från Costa Ricas tidszon och sen tillbaka till USA. Ikväll var det kycklingcurry enligt Amanis önskemål. Nu har vi stekt gula kyckling, vi bangar morötter tror jag. Ja. Du är okej med det? Och röd paprika. Nu ska jag hälla i lite kokosmjölk. Inte safi. Oh my god, älskling. Vet du vad som hände? Nej. Jag går på vår gata och så bara ser jag en kille, lite yngre. Han går precis framför mig och så stannar han upp så här. Och det är inte så att han hade träningskläder på sig. Så han hade jeans och typ en väska. Så jag går förbi och bara säger, gud ska jag fråga. Han ser ju ganska ung ut också. Så han var typ 15 år. Så bara stannar jag till och bara, gud är du okej? Så här, är allt lugnt? Och han började skratta. Han bara, nej alltså. Han bara, ja, jag ska gå 100 000 steg. Jag bara, va? Han bara, jag har gått 70 000 steg redan. Fan. Nej, han har gått i 16 timmar. Jag bara, driv. Så jag började dö av garv. Jag bara, men varför gör du det? Han bara, jag håller på att göra en challenge. Alltså men det är inte bra. Han bara, jag gjorde det med min kompis först, men han gav upp. Jag tror fan det. Alltså, han bara, han har gått 7 mil nu. Och han bara, jag har 10, han bara, vad är han har? 30 000 steg kvar. Så nu ska jag gå hem och äta middag. För vi gick ju förbi våran port. Jag bara, ska jag springa upp och hämta Nocco om du vill ha? Han bara, nej det är lugnt. Har vi Nocco? Nej, men vi är i och för sig, det är Red Bull. Ja, hemskt. Eller kokosvatten. Det är en hemsk challenge. Ja, verkligen. Det är liksom inte uppdelat på en vecka utan det är... Nej, alltså på en dag så kan han gå 100 000 steg. Och han har gått, alltså, och han sa att han har gått i 16 timmar. Det är för fan
Det är ju typ en dag. Men blåsor liksom. Ja, men han måste ju göra jätte... Det är ju därför han stannar upp. Han måste göra jätteont. Hur gammal var han, tror du? 15! Alltså, Nej, men det där är inte okej. Varför, alltså, bara killar. Och då frågade han, jag bara, men filmar du? Och han bara, ja men jag kan... Safi. Inte Safi! Men baby, det var ju jättemycket. Ja, men du får ju röra om. Vi har ju extra mycket. Safi är då... Nej, säg inte. Vi ska inte lära dem marockanska. Nej. Du ska inte göra det till en TikTok-trend. Du tror att mina bloggar blir TikTok-trender? Ja. Jag bara önskar att jag frågade vad han hette så jag kunde höja, alltså fan. Om någon ser det här så vet vem det här är. Alltså, koppla ihop oss. Vet då att jag har hejat på honom hela kvällen. Jag hoppas att han går in i mål och klarar av. Alltså klockan är ändå 21:00 och han ska hinna... Han har 30 000 steg kvar. Hur långt tar det att gå 10 000 steg? Det måste ju vara en timme, eller? Ja. Det är ju inte många timmar på, så skulle han gå hem och äta. Han kommer inte hinna. Det är bra att han går hem och äter. Ja. Att han ger sig själv den pausen. Jag ser ju typ JLC göra såna sjuka challenges. Ja. Frågan är om de här killarna ser det och blir jätteimponerade. Att det är så här, de ska när de är 15 gå så många steg. För att det är ju en helt, alltså jag vet inte vad jag känns som JLC gör såna. Jo. Ja, jag vet att de har gjort senaste videon var typ att en skulle vara utan sömn, en skulle gå helt sjukt många steg och en skulle vara jag blandade ihop dem och RMM, tror jag. De är också så sjukt. Nu är det lite vattnigt för min smak. Frågan är, kan man blanda kokos, mjölk och grädde? Ja, men det blir nog lite väl, tror jag. Ja, en sak som jag har sett har varit ett hot topic är Fridas dokumentär på SVT Eddie som heter Smalast vinner. Och den såg jag när jag var i USA. Jag tänkte att vi skulle prata lite om den för att den är extremt viktig och jag har massa att säga. Jag tänkte faktiskt ta upp det här i nästa veckas poddavsnitt. För jag tänker att jag och Klara ska prata lite om den här dokumentären också. För att jag tycker att det här är ett samtal som jag vill ska fortsätta liksom efter att den här dokumentären har diskuterats flitigt och att vi inte slutar prata om den här problematiken. Nu gör många så alltså det kokar och jag pratar. Jag måste bara... Jag har i alla fall, alltså dels att jag har sett så många eftertankar av alltså dels influencers men också människor som har gjort krönikor eller egna videos där de pratar om deras eftertankar. Jag tycker hela diskussionen är för det första så viktig och jag tycker att dokumentären är så viktig. Jag tycker verkligen att ni ska se den. Och ni som inte har sett den, jag skulle absolut sätta en triggervarning innan jag tipsar er om den här dokumentären för att lite vattning, vad gör man då? Men det, jag måste bara fokuset i Fridas dokumentär är ju hur populärkulturen, alltså hur vi påverkas av sociala medier och då givetvis riktas väldigt mycket fokus på influencers och influencers ansvar gentemot kroppshetsen, smalhetsen som är just nu. Och med det som influencer så vill jag verkligen, alltså man kan inte annat än att hålla med om att vårat ansvar som liksom med följare kommer också ansvar. Man har ett inflytande och med inflytandet så behöver man ta ansvar. Däremot tycker jag att problematiken är så mycket mer komplex än att stanna vid att cancella olika profiler som man tycker bidrar till en smalhets. Men jag har också sett att det har liksom blivit en motpol av att så här, okej, men om all fokus riktas mot influencers så tar man bort ett eget ansvar och sen skiftas fokuset tillbaka i att man kan inte förvänta sig att ett barn som följer en influencer som lägger upp alltså oansvarsfulla
fullt innehåll på sina kanaler som hetsar till en viss typ av kroppsideal. Man kan inte förvänta sig att ett barn kan göra den bedömningen. Alltså en 14-årig tjej som kollar på Skinny Talk. Att den personen, det barnet, kan göra bedömningen av att sluta följa, för att när man väl öppnar den dörren, det blir som ett beroende att fortsätta ta del av det contentet. Och det är det som är så sjukt med algoritmen, är att när man väl stannar på ett visst typ av content så är det man fortsätter matas av, vilket också blir så sjukt problematiskt. Men jag tycker hela diskussionen, eller hela samtalet är så viktigt att ha, för att det är ingen som har missat att det är, och jag och Klara pratar om det i podden också, det är ingen som har missat hur sjukt påverkade alla blir av smalheten som är. Det här blir lite jättegott. Wow, så gott. Jag tycker det är väldigt, väldigt gulligt att vi delar alltid på en burk. Ja, det är gulligt. nu vet jag faktiskt inte Ja. hur det här smakar. Så du. Gott. Här ska du. Min prinsessa. Har det gått? Det var jättegott. Grejen med när det är för salt, eftersom jag älskar salt. Om det är för salt i kastrullen, tänkte jag säga, men i stekpannan. Hej. Så om man ändå har ris så späds det liksom ut. You know? Kan jag få med? Jag har en grej. Som är att jag vill alltid sätta min fot under rumpan på den som sitter bredvid. När jag är bekväm. Det är du och mamma. Ibland mina bröder. Jag tänkte att jag skulle få vara den personen, men det fick jag inte. Men mamma kom före dig. Jag var tvungen att vara någon innan dig. Men för jag har en hålfot. En ballerinafot. Och så när man... Du har faktiskt ballerinafot. Ja. Men när man liksom... Undrar om du var en ballerina i ett annat liv? Det kanske jag var. Det är jag fan inte nu, kan jag säga. Vad är det, Tugge? Så det är det som händer nu. Men i alla fall då trycks min fot ner. Och det är väldigt skönt. Jag kan inte förklara det. Men det är som en comfort grej. Och så är det varmt. Men tillbaka till smalast vinner. Jag minns inte vart jag avslutar, men så här, mitt perspektiv. Jag var ju med i dokumentären. Va? Det är ett väldigt kort klipp på mig när jag och Klara pratar om så här, kroppsfokuserade kommentarer i podden. Enda anledningen till varför jag gick ner i vikt var för att jag mådde psykiskt dåligt. Det var jättemycket som hände i mitt liv då. Men folk gick in i mig som att jag var den sämsta människan som gick med 2 fötter på denna jord. Som bara uppmanar till... Alltså jag kunde inte bara vara. Alltså min relation till det här ämnet är väldigt komplex. För dels att jag, precis som alla andra influencers, vi är ju också offer till en extrem kroppshets och utseendefixering. Och ännu mer för att vi får kommentarer om det dagligen. Och så här, det tar inte ifrån vårt ansvar i det material vi lägger upp. Men man kan inte heller glömma att det finns många influencers som är sjuka i ätstörningar. Och att så här, titta på dem och cancella dem tror jag är helt fel approach och fel fokus, för att det inte, jag vet inte, det känns inte rätt. För att det är en sjukdom. Nu har jag ätit som att en kamera inte finns. Klipp gärna ut mig så mycket man kan. Varje tugga du tar är bara borta. Det makes no sense. Det är okej, älskling. Måste bara säga, det här var jättegott. Klippet från podden handlade om när jag gick ner i vikt. Så fick jag extremt mycket kommentarer om just det, att jag såg bättre ut, att jag hade gjort en glow up. Alltså jag fick väldigt mycket positiv fokus kring min kropp. Och att det var väldigt uppenbart att jag hade gått ner i vikt. Vilket såklart triggade mig, för att jag har aldrig haft så mycket fokus kring min kropp. Sen hela den här branschen, alltså min erfarenhet är att det påverkar en extremt mycket. Och
det content som engageras i är ju det som influencers fortsätter skapa på ett eller annat sätt. För att jobbet handlar om att få engagemang och få följare, och om det då uppmanas till glow-ups och kroppsfokus och viktnedgång, det är en sån ond spiral. Så en eftertanke är att det är så fruktansvärt viktigt att influencers eller personer som har ett stort inflytande på sociala medier tänker på vilket budskap deras content, vårat content förmedlar. Det är nummer 1. Nummer 2 är att så här, vända på frågan och att så här, hur engagerar vi oss i content? Alltså så här, aldrig kommentera kroppar på det sättet, aldrig lägga det fokuset. Men problemet är så mycket mer komplex och djupare än så, för att det har alltid funnits kroppshets och det har alltid funnits smalhetshets. Alltså våra föräldrars generation har också levt i en så här extrem size zero. Men det tycker jag är så intressant och lite orolig, men jag undrar verkligen vad som... Alltså, för det känns som att kroppshetsen är tillbaka. Typ. Det känns som att det var en liten period där man hade lättat på det och ändå öppnade dörrar. Det fanns ju en våg av body positivity. Exakt, och det var jättemånga varumärken och influencer. Men det känns som att nu, alltså i den tidsperiod vi är nu, alltså bara liksom 1-2 år tillbaka, och framförallt det här året, så känns det som att kroppshetsen är brutal. Alltså nu är inte jag bara av det jag ser och hör. Men så här, den största problematiken är ju att kvinnokroppen låts vara en trend. Så oavsett om det är för kurvigare, så finns det olika kulturer som har olika ideal. Ja. Men oavsett om det är kurvigare eller om det är size zero eller om du ska ha platt hår eller blå ögon, att kvinnans utseende är det enda som spelar roll. Och det tycker jag också är väldigt tydligt i dokumentären, att den här unga tjejen som är i fokus i dokumentären blir ju väldigt påverkad av huruvida hon fick killars uppmärksamhet eller inte. Och så här, väldigt mycket fokus var ju riktad mot influencers och vårt ansvar, vilket är så valid. Men för att också titta på the male gaze, alltså vad tjejer gör för uppmärksamhet av män som sätter en typ av standard, en typ av ideal som man liksom genom så många år, så way back, har liksom format kvinnor efter. Så man liksom har skapat hur en modell ska se ut eller hur kampanjer ska formas, har varit för att göra reklam gentemot en manlig konsument. Och sen Tror du att män har så mycket makt då? 100%. Alltså det är klart att de har på så sätt, men jag tror inte individnivå, jag tror inte alla gör det för att få manlig uppmärksamhet. Men alltså sen way back så är det ju en typ av mentalitet som kvinnor har liksom tvingats in i. Typ som mig. Det är inte så att jag bryr mig om en mans åsikt. Nej, det gör du inte. Jag kan ju bara jämföra med mig själv. Men typ när jag kom till Stockholm, jag har ju aldrig sett på den här kroppshetsen. Alltså det finns ju inte på landet. Eller det fanns inte på mitt land i alla fall. När jag kom ifrån. Men när jag kom hit så kände jag ju av den. Och det var första gången jag stötte på den världen av att folk är väldigt medvetna om hur de ser ut och vad de får i sig, och att det bara är en underliggande ton av alltså ätstörning typ. Ja. Och det var inte män. Det är alltså mina tjejkompisar. Det är tjejer som hetsade varandra utan att hetsa varandra. Det är ju inte så att någon någonsin sa till mig: ska du verkligen äta det där? Eller typ: det där är så fettigt. Det är så jävla subtilt. Men kroppsidealet är ju liksom en slags slutmål. Alltså att vårat värde sätts på, alltså baseras på hur vi ser ut. Hur eftertraktad vi är. Alltså pretty privilege är ju en grej. Så hur kvinnan är liksom formad är utifrån hur attraktiv man är i en mans ögon. Det är inte individnivå. Alltså det är ju bara, för sen hur vi kvinnor pratar till varandra som skulle vara hetsande eller liksom så tryggande, det är ju från
den mentaliteten. Jag vet inte om jag håller med dig. För att jag tror bara att det börjar innan det. Alltså det känns som att låta en man styra över, det kommer sen typ. Men jag tror att det börjar mycket närmare. Alltså jag tror att jag vet ju så lite, men det känns ändå som att kroppsideal och kroppshets börjar ju någonstans hos ens typ förebilder, tror jag. Och många... Vi ser ju våra mammor håller på. Vi går i skolan och får höra från vår kurator eller skolsköterska att vi har för högt BMI. Alltså vi blir ju matade väldigt tidigt om man tittar utanför sociala medier som i sig är problematiskt nog för barn. Men vi får ju väldigt tidigt en bedömning om våran vikt. Och vi får väldigt tidigt del av hur våra mammor har bantningskurer eller pratar om sina kroppar. Ja, och min mamma också. Och det är ju någonting som är så här, jag vet inte, samtalet är så viktigt att fortsätta ha. Och jag tycker alla ska kolla på dokumentären. Och jag tycker att influencers, inklusive jag och alla mina kollegor, behöver se över sitt content och verkligen ta till sig av att vi har ett så extremt stort ansvar. Och det kan man inte lägga på följare. Men om du ser content som triggar dig så är det viktigt att avfölja. Och liksom så mycket du kan inte ta del av det. Men som kreatör kan man inte förvänta sig att det är någon annans ansvar. För att det finns också barn som inte kan göra den bedömningen, såklart. Ja. Det finns så mycket man kan göra. Och jag tycker bara vi behöver fortsätta prata om det. Men problemet är jättekomplext. Och det går liksom inte att peka på din mest triggande influencer som också troligtvis har en problematisk relation till mat eller sin kropp och liksom cancella den personen. Jag tror inte det är rätt approach. Det känns bara som att alla bara ältar på det. Typ en influencer lägger upp någonting som är i den världen. Och sen så blir den kallad tjock eller blir det ändå, folk går in i ens kropp och sen så... Ja, det var det jag menar med att så här, min relation till att gå ner i vikt är ändå att folk tycker om det. Och folk vill se mer av det. Så det är en jätteutsatt position. Att dels ha så mycket ansvar i att tänka på hur man lägger upp så att det inte triggar. Men också ta emot så mycket liksom, tankar och åsikter om ens kropp. Och även om man har jättemycket ansvar för att man tjänar pengar på sina sociala medier, så är man också bakom det och bakom ett bolag som tjänar pengar en privatperson som också har en kropp som man vill älska. Och det blir jag tror att alla tänker, eller alltså jag tror att alla utgår från att det är den kritik man får ta. Ja. Gud ja. Men jag tror, av det jag ser så tror jag att kvinnor hetsar kvinnor. Och det är allt ifrån influencers till artister till mammor eller systrar eller mostrar. Jag tror att alla bär ett fett viktigt ansvar i hur man som kvinna till kvinna pratar med varandra. För en man kan, det är ju bara jävlar vad dumma grejer de kan säga. Jag kan inte försvara vad en man kan säga. Men av det lilla jag sett och upplevt så känns det som att kvinnor har tappat helt greppet om hur man kommenterar varandras kropp. Och hur man vårdar varandras relationer och till sin egen kropp. För att det har varit sån hett. Så vart den kommer ifrån är ju säkert från olika ställen. Men det tror jag är ett viktigt arbete man behöver göra. Och att alla bär ett stort ansvar. Faktiskt. Är det ironiskt att vi pratar om det här medan vi äter? Jag tror det är bra att vi äter. Och att det visar att det är viktigt att äta. Nej. Nej, jag är seriös. Det är verkligen någonting som jag... När jag har haft människor runt mig som varit sjuka. Så har jag varit så himla mån om att äta. Hörrni. Nu ska vi ha myskväll. Kan vi kolla på någonting? Jag kan inte så mycket. Jag ska komma tillbaka till YouTube.
Jag tänker att jag ska börja med en video i veckan. Ja, du har inte lagt upp någonting, eller? Nej. Jag tycker en video i veckan är rimligt. Jag fattar inte hur du... Jag har gjort 2 videos i veckan i flera år. Jag har insett det. Att med A-design och allt annat jag gör. Och Girls of Stockholm. Och ett nytt hem. Och bara ha lite tid över till att faktiskt landa i mina egna tankar innan jag delar dem. Det går inte. Så, jag tänker att innan följer mig på Snapchat. Där ska jag bli bättre på att uppdatera vardagsgrejer. Men framöver så kommer jag att publicera videos varje söndag, tänker jag. För jag tänker att söndagar är en mysig YouTube-dag. Och som sagt, kolla på serien. Prata med era vänner. Prata med era föräldrar. Bara fortsätt prata om det för att det är så viktigt. Och kommentera nedan om ni hade några eftertankar. Alltså Daniela är så jävla gullig. Det är så söt. Vad är det för sötis? Glöm inte att ni är helt fantastiska som ni är. Och så ses vi i nästa video.